Det är så här att jag har planer på att sluta att snusa. Det är skönt att snusa, så det är en behaglig känsla. Det syns klart att du snusar. Det är ju inte nyttigt. Nej. Har du funderat länge på att sluta snusa, eller? Ja, det är ju en dyr kostnad. Och idag då ska jag åka på hypnos då, så jag ska bli av med min snusning då. Och det känns helt okej. Jag skulle vilja göra ett litet test först på dig. Se hur lätt du har för att se bilder. Om du blundar nu. Och så vill jag att du föreställer dig ett par skor. Skriv dem för mig. Jag har svårt för att se några skor faktiskt. Blundar? Ja. Bra. Men du vet ju i alla fall hur ett par skor ser ut. Som du skulle ta ett par ur din fantasi. Ja, det är på träskor i så fall. Mm, jättebra. Jag vill att du föreställer dig ett bord framför dig. På bordet ligger snus. Hur starkt är ditt snusbehov då? Ja, det är nog en 10 nu som det är. Mm, bra. Känns mycket bra. Bra. Då vill jag att du tänker dig att det här bordet, att du flyttar det 50 meter bort. 100 meter bort. Jag vill att du går på en stig. Och längre fram den här stigen så finns det ett vattendrag. Jag vill att du tar på. Morgan. Ja. Ja, om inte det är något annat du undrar över så. Nej. Tror jag. Nej, jag är nöjd. Mm. Jag är nöjd. Så att jag tackar alla. Ja, tack så mycket. Hoppas att det går bra. Ja, det hoppas jag. Ja. Det har nu gått 3 timmar sedan Morgan blev hypnotiserad för att bli av med sitt snusberoende. Nu har du bestämt dig för att vara en snusfri person. Ja. Jag mår inte riktigt väl. Jag tror jag vill ha en snus ändå. Ska du inte ringa hypnotisören då? Nej, det ska nog lättare till än gjort för att sluta snusa. Jag har ju hållit på att sluta snusa i 20-tal år. Ja, det är gött att få lite snus i sig.